Hur har din första vecka på gymnasiet varit? Den har varit lång, traumatisk och rolig. Det är alltid ett natursvar för mig, men jag är typ enda killen i min klass och det är många så här blonda, bitchiga tjejer i min klass. Hur har det första halvåret på gymnasiet varit? Jag hade mycket fördomar, otroligt mycket fördomar. När man sa att alla är bitchiga, alla är inte bitchiga, men jag pratar inte med alla så jag vet inte. Det har varit lite så här, lite drama, men drama är kul. Annars har det liksom varit bra, det har varit ganska skönt. Vad har det varit för drama? Första dagen i gymnasiet var rätt intressant. Det var en rätt stor skola, jag gick vilse nästan direkt. Hur skilde de sig åt då från din gamla skola? De var lugnare än vad eleverna var i min förra skola. Men det som skiljer sig mest är nog deras personlighet. Jag tycker så här att... jag skulle bara säga att det är jätteannorlunda än vad jag hade det för. Jag bor ju i Husby. Min förra skola var ju alla var olika och alla hade sina egna personligheter och egna problem och så. Det kändes som att när jag började den här nya skolan, det kändes som att jag var den enda som hur ska jag säga? Alla hade nästan typ samma personlighet när jag började den där skolan. Och det var så här, det var lite tråkigt. Jag tänkte, den här miljön är inte för mig. Varför tror du att det är så? Alla i den här skolan är jättelugna, de presterar bra, allting går bra för dem. Och det känns lite så här, jag fattar det, lite konstigt. Det känns som att de aldrig gör något fel. Och det tycker jag är jättekonstigt. För mig är det så att jag måste plugga mer. När det kommer till svenskan, jag måste ju jobba lite extra för att jag bor i ett ställe där vi pratar jättemycket slang och så. Och det blir lite jobbigare för mig. Kolla, jag kan inte prata. I vissa fall så kan man ju se så här, man träffar ju andra personer som ser ut som mig, pratar som mig och så. Men det ser man lite varje dag. Vilken linje är du då börjat? Jag går stylist på Virginska gymnasiet. Jag valde den för att kladd och design inte finns och jag kom inte in på teater. Valde du rätt linje? Jag valde rätt linje till 100%. Du ville ju gå teater, sa du också. Ja. Vad känner du kring det? Det hade nog blivit fel då, känner jag. Det känns mycket bättre det här än vad teatern hade gjort, tror jag. Jag går samjuridik på grund av att jag inte vet vad jag vill bli. Det är så att många har sagt till mig att jag skulle passa i samprogrammet rätt mycket. Och det är så att jag bara hamnade där. Jag vet ju inte vad jag vill bli när jag blir stor. Det sa jag ju. Jag har inte ångrat något än, så det tror jag. Vem var du på din grundskola? Vem jag var en liten outsider som ingen förstod. På min förra skola så hörde man ju mycket så här jävla emo och bög. Och sen, jag längtade hela tiden efter att snart är det här jävla helvetet över. Snart kommer jag komma till ett ställe där där jag bara kan vara. Är du samma person på gymnasiet som i din förra skola? Nej, det är jag verkligen inte. Jag har ändrats väldigt mycket. Jag skulle inte säga att jag är lika mycket en outsider nu, för jag har hittat min vängrupp. Jag känner att jag hör till i ett sammanhang vilket jag inte gjorde i grundskolan. Så jag känner mig inte lika mycket som en outsider nu. Absolut, jag ser inte likadan ut som alla andra och det behöver man inte göra heller. Vem var du på din grundskola? Jag skulle definiera mig själv som en rolig, intelligent, cool grabb som har karisma. Yes. Blev du nervös när du började en ny skola, en stor skola? Ja, det är så här. Det jag har hört är att det kommer vara jättesvårt. Du kommer vara rädd första veckorna. Och... Har du varit rädd? Ja, flera gånger. Vad är du rädd för då? Jag är rädd att grejer jag redan har gått igenom kommer inte hända igen. Typ grejerna jag gjorde med mina vänner på fritiden, i skolan, fotbollsmatcherna. Så jag är rädd att mitt liv kommer ändras helt totalt. Är du samma person på gymnasiet som i din förra skola? Nej, det skulle jag inte säga. Jag är inte lika bekväm som jag var i min förra skola än.
det känns som att jag inte kan uttrycka de känslorna jag vill uttrycka än. Det känns som att jag kommer vara lite för annorlunda. Jag vet att det är bra att vara annorlunda, fast jag vill inte sticka ut. Tror du att du kommer få bra betyg och är det viktigt för dig? Jag bryr mig inte om att få högsta betyg. Godkänd vore kul att ha. Är det något annat du känner stress eller ångest över? Att behålla vänner. För på min förra skola hade jag svårt med vänner. Den här gången vill jag helst liksom behålla vängrupp. Hur har dina betyg sett ut? Det har varit mycket låga betyg. Jag skulle inte säga att de har förändrats sådär jättemycket. Det är något som är viktigare när det gäller skolan. Mitt mentala mående, ärligt talat. Jag måste kunna gå i skolan och ändå orka med mig själv, tycker jag. Man behöver ju ha betyg, obviously. Det finns alltid andra vägar att gå. Man behöver inte ha högsta betyg i allt för att liksom bli lyckad i livet. Tror du att du kommer få bra betyg och är det viktigt för dig? Ja, det tror jag. Jag lovade mina föräldrar det här året att jag skulle satsa allt. Om jag inte gör det så kommer de tvinga mig. Så jag har inget val. Hur har det gått med betygen? Just nu så går det bra. Men hur har det gått med dina föräldrar och sådär? Om det går bra för mig så det är klart att de inte kommer bry sig. Men så fort de ser så här ett F eller någonting, då kommer de flippa ur och sen de kommer börja skrika på mig och så. Men it is what it is. Har du något mål det här första halvåret? Alltså jag vill bli lite mer känd, skulle jag väl säga. Men alltså, mina mål är väl typ att Robert Fuchs ska följa mig på Instagram. Det är mitt mål. Vem är det? Det är programledaren för Drag Race Sverige. Hur ska du nå det målet då? Vet inte. Har du klarat dina mål? Jag minns att jag ville att Robert Fuchs skulle följa mig på Instagram, men det har han inte gjort än. Hur känner du för det? Ja, men det är ingen fara. Det liksom, jag har hela livet på mig. Har du något mål för det här halvåret? Mitt mål är nog att lära känna nya människor och ha kul med dem. Och när det kommer till tjejer, distraktioner, vi ska bara fokusera på arbetet. Eran dag kommer komma. Vi fokuserar på det där senare, ja. Senare är sommarlovet. Vad tror du kommer ha hänt om ett halvår då? Jag hoppas att jag ska bli kändis. Varför vill man bli känd då? Därför man vill bli känd. Ja, men skojar du med mig? Alltså, man får ju nästan allt. Och sen det är klart att jag kan dela med mig ibland och så. Det är lugnt. Alltså du menar att man får gratis grejer typ? Gratis grejer, pengar. Och du vet, med pengar kan man köpa vad som helst. Så hoppas du att du har mer pengar om ett halvår? Ja, det hoppas jag. Så jag kan ge tillbaka till de personerna som verkligen har hjälpt mig i mitt liv. Mina föräldrar, några av mina vänner, familj. Har du klarat dina mål? Du ska bli kändis. Sa jag så? Jag skulle säga positiva. Fast alltså, för mig känns det som att ingenting har hänt. Det känns som att allting har stannat. Just nu känns det bara lite tråkigt, fattar du? Men ja, det är nog bara så. Så ska du få se dig själv. Vad vill du säga till dig själv i framtiden? Bitch better work. Nej men, ha kul. Snälla, var dig själv. Var inte någon du inte vill vara. Var inte någon annan att du ska vara. Be you. Oj, ja, vilken klok människa. Önskar klokheten skulle vara kvar idag. Nej men, ja. Jag vet inte vad jag tänker. Nej men det var fint sagt. Jag håller med. Har du listat på dig? Ja, men det har jag. Jag har inte förändrat mig själv för någon annan och det tänker jag aldrig göra heller, så... Vad vill du säga till dig själv i framtiden? Vad jag vill säga till mig själv i framtiden är att vi har klarat oss rätt länge nu och jag hoppas att vi fortsätter. Och att jag hoppas verkligen att jag har ändrats, och om jag har gjort det så är jag väldigt stolt över mig själv. Yes, jag vill bara säga det. Så jag är stolt över det. Alltså jag vet inte vad jag ska säga. Alltså jag tror inte jag har ändrat så mycket, för jag tycker att jag var en mer så här negativ person. Men nu tycker jag att jag tycker att livet går bra och mycket positivitet. Vad skulle du vilja säga till dig första dagen du började? Att du gör bra. Det är bra ifrån dig och fortsätt så här så kommer det bli bra. Finns det någonting som du
säga till dig själv där första dagen? Jag skulle säga så här, slappna av. Jag var ju jättestressad över alltså livet. Det var många grejer som skedde. Det var ju mycket stress för mig. Så jag skulle nog säga alltså, slappna av, saker blir bättre. Det är nog bara det.